shame. Think something new under sun. På cykeln, Johannes här. Och det här är första passet av Efter-Påsk-Pisken. För jag vet att jag har varit odygdig under påsk. Har du inte varit det, så grattis. Har du varit det, så passa på att njuta nu av skogarna. Pressa kroppen lite grann. Piska bort påsken. Kör vi! Oh ja, tornet klarat. Jag går ut för igen. You come around, all you get is cold show.